Fakta om Frankrike. Louis X var kung i 20 minuter. Frankrike är EUs största land. I Frankrike får man om man vill gifta sig med en död person. Innan år 800 var det förbjudet i Paris för kvinnor att ha på sig byxor. Ordet salut betyder både hej då och hej. Frankrikes huvudstad är Paris.